Men Prince har inte fått så mycket speltid nu i höst. Jag tyckte han gör ett bra inhopp, Prince, och han har ett riktigt bra skott där som är en bra målchans. Ja, utan honom hade de ju... I en Linköpings förort finns ett lag i en stad där ingen bor. Av ett slag som inte någon förstår och som hävdar att det nu är åtvit sår. Mot en backlinje av sorg, jag vassa tara skott fast utan någon kontroll. Glöm ej Måns som är elaka steg, bara ta gula kort då han visst aldrig teg. Utan stulen melodi bjuder vi upp er till dans på gamla Ullevi. Ska ni skåda våran glans på en äkta gräsmatta, ska ni bekänna färg så göra blåvitt när de krossar Åtvidaberg. Krossar Åtvidaberg. Krossar Åtvidaberg. Krossar Åtvidaberg. Tog ni guld, men vad hände efter det? Noll poäng sen stjärnglansens dag. I kopparslagarna finns det knappt någon kvar. Låt ej detta bli någon last. Ni är ett bonnelag och ni sparkar boll på plast. Samma dag som blåvitt ordnar bal, välkomna hit igen, lämnar Åtvid ligan sorgset utan kval. Senegal är ditt svar, grattis! Utan stulen melodi bjuder vi upp er till dans på gamla Ullevi. Ska ni skåda våran glans på en äkta gräsmatta, ska ni bekänna färg så göra blåvitt när de krossar Åtvidaberg. Kjetil Bell krossar Åtvidaberg. Kjetil Bell, vad har ni sett? Krossar Åtvidaberg. Han gör mål igen. Krossar Åtvidaberg. Krossar Åtvidaberg. Krossar Åtvidaberg. Krossar Åtvidaberg. Krossar Åtvidaberg. Ja, det här var ett riktigt koppar moment. AFF är de bästa. Heja, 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 bruket. AFF är de bästa.